Följande är gjort med busring.se. Hallå? Ja, hej, där är Malin från taxi. Från? Ja, hej, där är Malin från taxi. Vilken taxi? Ja, det gjordes en beställning av en taxi på det här telefonnumret igår kväll och så var det ingen som dök upp. Va? Det var klockan 20.13 igår. Men jag har inte ringt någon taxi. Det var det här numret som registrerades. Ja, det är fel. Jag har inte ringt någon taxi. Någon måste betala för det. Glöm det. Nu är det så här att vi har ett nytt samarbete med teleoperatörerna, så vi lägger bara på framkörningsavgiften direkt på din telefonräkning. Men jag har inte ringt någon taxi. Det får du tala med din operatör om. Va? Vi har ditt nummer här i datorn och då har vi rätt att ta en avgift för icke upplocka bil. Jag fattar ingenting. När då? Var? Vilket adress? Ja, det gjorde sen klockan 20.13. Vilken adress? Vilken adress stod ni och vänta? Om det var någon som använde din telefon i så fall. Vilken adress stod ni och vänta på? Vet du om någon kan du bevisa det? Vilken adress stod ni och vänta på? Om det inte var du så var det ju någon som använde din telefon. Men hör inte vad jag säger, din jävla idiot. Vilken adress stod ni och vänta på? Det är inte vilken vårt adress? Ansvar. Vilken det adress? Det är inte vårt ansvar. Idiot. Vill du blåsa skiten ur en polare? Gå till www.busring.se.